så samlades människor från hela världen. Och det var företrädesvis ledare från väldigt många nationer. Och de kom då överens om att ställa sig bakom Rio-dokumentet. Och i det stod det ju, som ni ju har hört så många gånger vid det här laget, att vi ska utveckla samhället på ett sådant sätt att inte bara vi har det gott, utan att kommande generationer också får det bra och kan ha det bra. Och det är 20 år sedan. Nästa sommar så ska detta manifesteras igen i Brasilien. Och det blir ju ganska spännande. Vad har vi lyckats åstadkomma på 20 år? Och vad ska vi göra framåt? Jag var i Sao Paulo sammen med Katarina og Ilmar og var ude på en cykeltur i Sao Paulo. Jeg kan love jer at konstatere, at de der 7 millioner biler fylder ret meget, og det er scaring at cykle rundt i Sao Paulo. Jeg var ude sammen med en gruppe journalister og et tv-hold. De fortalte mig så, det sagde de så også tv om aftenen, ja, når Københavns borgmester besøger Sao Paulo, så cykler han sig en tur i Sao Paulo. Vores borgmester Kassab, han flyver i helikopter i sin egen by. Det er resultatet, når man skaber en by som Sao Paulo, at borgmesteren simpelthen ikke kan komme rundt i sin egen by. Han er nødt til at flyve helikopter for at nå sit dagsprogram. Det er jo ikke de byer, vi ønsker at skabe. På mødet i Sao Paulo, der sagde den ordførende for C40, som er borgmesteren i New York, Bloomberg, han sagde, heads of states and governments talks a lot about climate change. Mayors act against climate change. Og det giver måske et godt billede og et godt udtryk for, hvad der er sket siden Rio, og også hvad der er sket siden København, siden COP15 i København 2009, og hvad der også er sket siden COP16 over hele verden, at vi er nødt til at handle meget konkret imod klimaforandringerne, det der skaber klimaforandringer. Vi gør det i København med en dagsorden, vi kalder grøn vækst og livskvalitet. Vi mener, at vi gennem det at investere også i de rigtige klimaløsninger kan være med til at skabe nogle af fremtidens jobs for de mange unge mennesker, som i dag forlader læreanstalterne og går ud i arbejdsløshed. Så vi kan se det her, det er, vi kan både have vækst, fordi den er grøn, men vi kan også sikre, at det er en økonomisk vækst, der skaber en bæredygtighed. Derigennem vores byer har vi også det store energiforbrug. Det ligger i byer. 2/3 af energiforbruget konsumeres af stætterne, som det hedder på svensk. Vi kalder det byer. Så byer er altså stætter. 70% af CO2-udledningen kommer også i stætterne. Og 600 største byer i verden samler op 60% af det globale BNP. Så byer er både udfordringen, det er der problemerne er størst, når det drejer sig om det, der skaber klimaforandringer. Det er også der, vi har mulighed for at gøre den store indsats og skabe forandring, og det er derigennem også, at vi kan være med til at skabe en højere vækstrate i vores samfund på den anden side af den finansielle krise, som jo også har været et vilkår. Vores dagsorden i København tager afsæt i et meget bred politisk enighed i vores bystyre om en klimaplan, en klimastrategi om at blive verdens første CO2-neutrale storby, hovedstad i 2025. Og vi har en klar strategi på udvalgte områder i vores strategi, sådan at vi kan måle, om vi når resultater. Er det her for ambitiøst? Er det kun en markedsføringsplatform for København? Sådan er det ikke. Det her det är en ambitiös plan, men vi menar också att den är realistisk. Jag skulle kunna göra det väldigt lätt och säga att jag håller med i nästan allt det som Frank har sagt. Jag tänker bygga på lite grann på det. Först den viktigaste delen kanske i det Frank nämnde i början. Varför är det så mycket fokus på oss i städer, på oss i regioner? Frank nämnde att redan 2007 så bor hälften av jordens befolkning i städer, i urbana områden. Och Frank nämnde att någonstans mellan 65 och 70% av all energi förbrukas där. Och följaktligen också runt 70-75% av alla emissioner. Men så sa han att här har vi också tillväxten.
Och här har vi det här, hur hanterar vi både tillväxten och konsekvenserna av tillväxten, och går att dekoppla, som man säger, hur kan man koppla fritt så att inte tillväxt automatiskt innebär väldigt mycket mer utav föroreningar och väldigt mycket mer utav svårigheter. Det här hållbar tillväxt, eller bärduktig tillväxt som det heter på danska, det begreppet myntades av Gro Harlem Brundtland. Idag tycker vi det är självklart att vi vet ungefär vad det betyder. Men alltså, den här tanken att komma fram till vad är hållbart för någonting, jag tycker att det är ett fantastiskt bra ord. Det är ett väldigt bra sätt att faktiskt mentalt beskriva vad vi söker efter på det ekologiska området, på det ekonomiska och det sociala området. Sedan Rio 92 så har det hänt en del saker. Jag vill gärna hålla mig på det här internationella planet idag för att vi ska förstå liksom hur allvarliga de här frågorna är. Sedan Rio 1992 har det hänt en hel del positiva saker också. Vi är 120 miljoner färre människor i världen som lever under $1 per dag. Så att det har gått åt rätt håll på det sättet. Men ändå så är vi idag 1,4 miljarder människor som lever i extrem fattigdom. Så sedan 92 så har det minskat med 120 miljoner, men vi har 1,4 miljarder som lever i extrem fattigdom. Samma siffra, 1,4 miljarder av jordens befolkning, saknar tillgång till elektricitet. 2,7 miljoner av jordens befolkning lagar sin mat med att bränna antingen ved eller kogödsel eller kol eller någonting annat, och bidrar till det här svarta sotet, det som faktiskt påskyndar uppvärmningen av jordklotet. Där söker man andra lösningar självklart, också på den delen. Reflektioner på detta från den ideella organisationen från WWF, och det vägskäl vi står inför globalt och som har tagits fram väldigt bra av alla förestående talare, så vill jag komplettera det bara med en aspekt, och det är det här med det totala ekologiska fotavtrycket och resursanvändandet i stort som vi har utifrån vår konsumtion och globalt, och alltså som där Ilmar beskrev det väldigt bra på föregående seminariet, att vi tar ut så mycket från naturen som naturen kan återskapa, att vi gör det, och vi gör det inte idag. Vi säger från WWFs, det kommer ut med en rapport om världens tillstånd en gång varannat år som heter Living Planet Report, som tittar på det här och som visar då att ungefär i augusti-september månadsskiftet varje år så har vi alltså förbrukat resurserna för det året, och sen resten av tiden så lever vi på räntan varje år. Det vill säga att vi måste hitta ett nytt sätt som vi förhåller oss till naturresurserna, så att vi inte lever på räntan, utan vi faktiskt lever på det naturkapital som vi har inom ramen för en planet, samtidigt som mängder av människor ska dra sig ur fattigdom, precis som Ilmar var inne på. Vi måste minska ungefär med 80% utsläppet till 2050 är vad WWF säger, för att vi ska ha en god chans att klara oss under 2 graders global uppvärmning. Det är en väldigt stor förändring. Och samtidigt så har vi då anledning till detta att vi har faktiskt idag en uttalad olje- och gasbrist. Det var inte så uttalat för 5 år sedan, men nu säger både stora oljebolag och Watchdog som International Energy Agency att det här är någonting vi står inför. Så till 2035 ungefär så där så måste vi, om vi inte vi har en brist utifrån tillväxten, om det skulle fortsätta som idag, på 4 Saudiarabien på oljesidan och 4 nya Ryssland på gassidan. Vem behöver nationer? Det tycker jag är en väldigt central fråga. Och här har diskuterats, jag vill följa upp Ilmar Reepalus diskussion om den internationella klimatpolitiken. Vi har ju nu en ny multipolär klimatordning efter debaclet i Köpenhamn som beskrevs väl. Fokus och hopp har förflyttats till städer, kommuner och regioner. Och det är väldigt intressant, jag har deltagit i de senaste 5 klimatmötena, och i Cancún, det vitala där var ju när man gick och hörde på hur städer organiserar sig. Där är det mycket mindre snack och mer verkstad. Och hela forskarsamhället nu tittar på vad sker efter Köpenhamn i den här nya ordningen. Kyoto is not the only game in town.
Vi ser hur ideella organisationer, kommuner, städer tar fart. Och det är väldigt intressant också att se de här enormt nya internationella nätverken. De växer och de har växt sedan Rio. Vi har C40, vi har ICLI, United Cities and Local Governments. 2010 var ett fullständigt crescendo för de internationella stadsnätverken. Rapporter från Världsbanken. Och det jag tänkte göra på de här korta 3 minuterna och se vad är möjligheten, men kanske också vissa faror med den här mycket mer nu pluralistiska, fragmenterade ordning där så många olika aktörer deltar. Men det positiva är att städer, vilket har visats här av Franks och Ilmars inlägg, är oerhört centrala aktörer och en del av lösningen, men även problemet i klimatpolitiken. Tack för att jag fick komma hit. Det här är ett område som ligger mig väldigt varmt om hjärtat och det är någonting som är väldigt högt prioriterat hos Skanska. Nämligen att få en utveckling som är mycket mer hållbar än den vi har lyckats göra hittills. Det har pratats hittills mycket om de stora frågorna globalt. Jag kommer att föra ner det här på en lite mer lokal och kanske mänsklig och mer begriplig nivå, åtminstone för mig. Jag jobbar dagligen med att utveckla riktigt bra kontorsarbetsplatser som också ska vara hållbara. Det finns en rad olika exempel på det, jag kommer nämna ett enda. De flesta av oss spenderar ungefär 90% av våra liv inomhus eller i transportmedel. Det är enkelt att förstå att hur den miljön är påverkar vår hälsa på ett stort och viktigt sätt. Att man har rätt temperatur, frisk luft, sunda material och gott om dagsljusinsläpp som här. Det får helt enkelt den biologiska varelsen människan att fungera mycket bättre. Och det är rätt så enkelt att förstå, eller hur? Det är sunt förnuft. Det bästa med det här sunda förnuftet är att det är visat genom forskning och undersökningar i massor av studier. Det har bland annat konsekvenser att folk kommer till arbetet mer om man bor i eller arbetar i ett hållbart kontor. Joakim Bogdanov, E.ON. Vi är världens största privata energiföretag. Samtidigt är vi väldigt, väldigt lokala. Men för oss är det 2 stycken ord som jag tänkte bara ta upp i den här diskussionen. Allt det som sagts innan är ju jätteintressant. Men för oss handlar det om att lyssna. Och våga. Lyssna på dem man samarbetar med. Inte bara lyssna internt hos oss och försöka, som Katarina lite boosta oss själva och vi är så duktiga och så här. Nej, men lyssna på dem man samarbetar med. Både när det gäller kommunerna, Malmö exempelvis, Köpenhamn. De som bor i de här kommunerna. De som brukar eller bygger de här kommunerna. Och att tillsammans med de här olika parterna bidra med det vi kan göra. Det är det vi från E.ON försöker göra. Det har vi gjort i Västerhamn. Det är det vi planerar att göra i Hylje, exempelvis i Malmö. Eller i Norrköping. Eller i Örebro. Vi för den här dialogen lokalt. Så lokalt bara går med de som brukar och ska vara nyttiga av de här resurserna.